Hej, hej. Hör du mig? Hallå, hör du mig? Hör du mig? Ja, jättebra. Jag måste prata väldigt nära mikrofonen. Det vi ska göra idag är att först ska jag starta om datorn för det här var fel. Vi ska komma igång med det här med grafik i Python. Vi ska som sagt komma igång med grafik i Python. Och jag har lagt ut lite mina egna minnesanteckningar på Blackboard så att ni, de som vill, kan titta på. Det vi ska göra sen den här veckan är ju att jobba vidare med Python och övningsuppgifterna i boken då, som handlar om grafik. Om man nu har kommit så långt till boken, det är ju lite individuellt hur snabbt man jobbar. Och sen nästa vecka så är det tanken att ni ska ha hunnit klart och kan visa det här lilla projektet som ska vara ett program som ritar något på skärmen. Och jag får väl bedöma lite från fall till fall om det ritar tillräckligt mycket. Bara göra de här sakerna som jag kommer att visa, nu har ni lite prickar och streck och saker, det kanske inte räcker. Men, ska vi se om vi kan få det. Voilà, det funkar. Ni kommer ihåg Python-miljön här som vi har jobbat med tidigare. Vi har köra direktfönstret här, eller det interaktiva fönstret. Och sen så har vi också programskrivarfönstret där vi kan göra lite mer avancerade program. Och där man då kan göra ändringar och så här köra. Det är lite svårt att göra det i det interaktiva fönstret här. Och jag tänker nu jobba med program och inte köra så mycket saker direkt. Så jag gör new file. Och sen ska vi minska ner den så att den får plats. Jag tar bort den där gamla och jag tar bort den där gamla. Och vi ska prata lite om det här med paket och import. Men det har jag hunnit göra det redan. Men om man försöker skriva sinus 3,14 på det här viset, då borde den ju räkna ut matematiskt vad sinus är. Och kör jag det här programmet nu, trycker på run, och så måste jag spara den och kalla den någonting. Den får heta tisdagstest kanske. Så ser jag att det blir fel där, för att den vet inte vad sinus är, utan sinus är någonting som finns i mattepaketet. Och om jag istället provar att ändra sinus 3,14 till math.sinus 3,14 så står jag fel till math. Så, och kör med FM igen då. Ja, det funkar fortfarande inte, för att jag måste uttryckligen tala om att de där mattefunktionerna, de ska vi faktiskt importera till Python. Så jag måste på, normalt så gör man det precis i början av hela programmet. Import math på det här viset. Så. Och så kör vi det. Okej. Och då funkar det. Nu skriver jag inte ut någonting, för ni vet att saker som man kör i programfönstret, det skrivs inte ut automatiskt som det gör i det här interaktiva fönstret. Så att vi behöver skriva ut, och till exempel kan man göra så här. Vi tar resultatet från sinus 3,14 och lägger i variabel resultat. Och sen så kan jag skriva ut en print resultat på det här viset, och så kör vi alltihop. Okay. Och borde inte sinus 3,14, om ni kommer ihåg er matematik, borde det inte bli noll?
Linus och vi ska ju bli noll. Varför blir det inte noll? En räkning gradis. En räkning gradis eller för radian? Nej. Vi har inte skrivit pi. Det är det. Vi har ju inte skrivit pi utan vi har skrivit 3,14. Det är ju inte riktigt pi utan pi är ju, har ju oändligt många decimaler. Så en sak som vi kan göra nu det är att vi kan använda istället för 3,14 så kan vi använda en konstant som heter math.pi. Och så kan vi använda den. Då borde det ju bli något. Nej, det blir fortfarande inte noll. Det blir närmare noll, för tittar ni på siffrorna så förut var det 0,001 och en massa siffror. Nu blev det 1,22 gånger 10 på ett minus 16, så att vi har 16 stycken nollor först. 0, och sen 15 nollor och sen står det 1, 2, 2. Vad blev det så för? Jag skrev ju pi. Om jag här i det här fönstret nu gör import math här också och sen skriver jag math.pi 3,14159265 bla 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 bla. Ja. Datorn jobbar väl bara med ett visst antal? 3,14 var bara nästan pi och även det här då är också bara nästan pi. För att datorn jobbar med ett visst antal decimaler. Egentligen är det ju binära siffror, ettor och nollor som finns ett visst antal. Men det är begränsad precision som man säger. En sak som blir lite jobbig nu, det är ju det här med att skriva math.pi och math.pi hela tiden. Så det finns en variant på det här import math som gör att man importerar så att säga namnen så man kan använda dem direkt. Jag skriver from math import stjärna. Jag kan tala om precis vilka namn jag ska importera. Men det här kan vara praktiskt och då slipper man hålla på att skriva math.punkt hela tiden. Så jag stryker math.punkt och jag skriver där. Då blir ju resultatet lika med sinus av pi. Lite mer lättläst. Och samma resultat som förut. Varför skulle man någonsin vilja låta bli att göra sådär? Varför skulle man tycka att det är kul att hålla på att skriva math.sin och math.fi hela tiden? Ja, förstås. Om man importerar flera bibliotek med samma... Ja, det kan ju finnas någon annan, något annat paket som har pi. Det är ett filmbibliotek med karaktärer från filmer och så har vi den här pojken på livbåten med tigern om ni kommer ihåg. Och så har man två olika pi-hålar igen. Där, ni ser den här med import och ni ser också det här med att den jobbar med ett begränsat antal decimaler. Det blir där borta väl, det är så mycket med två mikrofoner. Men ni hör fortfarande när jag pratar här. Ja. Vi har lite andra saker också. Vi kan ju ta tidsbiblioteket. Jag kan göra det i samma program här så ser att jag kan göra import time. Och sen då efter att jag har räknat ut sinus pi fast nästan så kan jag använda time.sleep som är en funktion som helt enkelt pausar en liten stund. 3 sekunder kanske. Och kör jag nu här så ska vi se vad som händer. Time.sleep 3. Och det händer ingenting, men ni kanske såg att det var en paus på 3 sekunder här mellan att den skrev ut pi och att den visar att den var klar med de där 3 sträckorna som vi kan skriva mer saker. Det vill säga, den stod still i 3 sekunder. Man kan göra något kul istället. Man kan göra for i in range. Nej. Man kan göra någonting 50 gånger. Och jag ska skriva ut en stjärna. Ja, om jag bara gör så här. Då vet ni att den skriver ut
50 stycken stjärnor. Men det var inte riktigt det jag ville göra. För gör det här nu så kommer de att skriva det på 50 rader. Jag vill ha det på samma rad och då finns det en massa trick som man kan göra. Jag testar det här. Ände lika med ingenting. Alltså vad ska den avsluta varje utskrift med? Och så skriver jag bara modul. Då ser ni att då kom alla på samma rad. För att det här till en del funktioner, i Python så kan man skicka med namngivna parametrar. Och då finns det en parameter här i print som heter end som anger vad ska varje utskrift avslutas med. Och det vanliga är att den avslutar med att den gör en ny rad. Här så fick jag den då att inte avsluta med en ny rad så att jag skrev bara ut en stjärna och inget mer. Och vill man ha lite fördröjning här så kan vi använda våran time.sleep. 0,1 kanske. Och så kör vi. Och då ser ni att då fick jag lite fördröjning så jag får en snygg sån här rad med stjärnor. Lite snyggt utskrivet. Jag vet inte om man har någon nytta precis av just det här, men det kan ju vara kul ändå. Då har ni sett sleep-funktion och sen när ni ritar de av er som väljer att göra saker som rör sig, rörlig grafik och inte bara rita saker. Sleep-funktionen kan vara bra för att använda för att få lagom hastighet på saker som rör sig. Okej. En sak till som jag ska visa nu, det är det här med metodanrop med punkt. Och vadå metodanrop med punkt? Ja, metoder är funktioner som hör ihop med någon viss objekt, någon viss sak. Vi har ju sett Sinus. Jag kan gå tillbaka här till skalet här. Och så får jag göra från... Då kan man ju tycka att jag har ju kört programmet som gör från Math Import stjärna i det här fönstret. Men det är så att varje programkörning får sin egen lilla miljö så att säga. Så att jag måste göra från Math Import stjärna nu. Och ni har ju sett nu att har man en funktion och skickar någonting till den. 3 är ju ännu mindre pi än 3,14. Så skriver man sådär. Sin 3. Och antar nu att vi har... en variabel x är lika med 3,14 så kan jag ju skriva sinus x också för att det som händer är att har jag ett uttryck innanför parenteserna så räknas det ut även sådana saker som sinus x plus 1 delat med 2 ja, vad som helst man skriver räknas ut innan det faktiskt skickas till funktionen. Det är ju som vanligt, hade jag skrivit så här i matematiken sinus x plus 1 genom 2 gånger 3 och då hade man ju börjat med att räkna ut vad uttrycket blir och sen skickat det till sinusfunktion. Men det jag tänkte visa nu var att om vi har någonting annat, en textsträng. Jag tar textsträngen hejsan på det här viset. Lägger i variabeln s. Och sen så vill jag göra om alla stora bokstäver till små bokstäver. Då finns det en särskild funktion för det. Som heter lower. Och då kunde man ju tro att det var sådär man skrev. Gör lowercase av den. Aha, det var fint. Och det funkar inte heller om man skriver själva textsträngen. Det är inget konstigt med att det var en variabel på det här viset. Utan grejen är att där ska man skriva på ett annat sätt. Där ska man skriva så här. s.lower. Och varför ska man skriva sådär baklänges så konstigt? Istället för lower av s så ska man skriva s.lower. Jo, vi kommer in på lite det här med objektorientering och ett speciellt sätt att programmera. Att man tänker sig att den här textsträngen, hejsan, den är ett objekt. Och den här funktionen nu som man anropar, lower, det är inte en funktion vilken som helst utan det är en funktion som hör till det där objektet s.
eller egentligen till alla strängar. Man talar om att alla strängar tillsammans bildar en klass. Så att det hör till klassen. Ni behöver inte lära er detaljer om objektorienterade klasser och objekter. Men det viktiga här är ju att man skriver objektet som finns i vår ADS, punkt lower, för att så att säga anropa lower-funktionen i det objektet. Det kan kännas lite ovant och baklänges, men det är så det är. Och det går faktiskt att skriva så här också. Jag kan ta race. Sådär, och skriva punkt lower, för att det är inte variabeln s som har den här lower-funktionen, utan det är strängobjektet. Hayspace. Så det där funkar att göra om till små bokstäver. Och det finns en massa andra strängfunktioner. Det finns förstås en appar också som om jag minns rätt ser ut sådär. Jag gör om till stora bokstäver. Och det finns en split-funktion som delar upp ens. Om man matar in text, till exempel vad heter det, så skriver man Kalle Svensson. Och sen ska man dela upp det i förnamn och efternamn. Då finns det en split-funktion. Kalle Lamansson tar vi som exempel. Och på samma sätt som upper och lower så är det en funktion som så att säga hör till strängarna. Så man ska skriva punkt split på det viset. Då går den på blanktecken. Eller man kan tala om att om jag får det här. Vi gör samma sak så jag slipper skriva om Kalle Lamansson. Man kan tala om vad den ska splitta på, till exempel bokstaven A på det här viset. Det finns ett helt kapitel bara om strängar i boken, om jag inte minns alldeles fel, som man kan titta på. Mm. Men, orsaken, ja? Alltså jag fattar inte varför alltså typ den där s.lower. Alltså jag fattar inte varför man ska göra det på det här sättet. Varför inte bara skriva från första början? Lower, ja just det. Jag antar till exempel att man matar in namn på personer. Och så skriver man då användaren får mata in. Och så råkar användaren skriva Kalle med stor bokstav en gång som man för det mesta ska. Och sen har vi någon som skriver Kalle med liten bokstav, men det är samma Kalle hela tiden. Ska man jämföra de där och se, är detta Kalle eller är det Olle eller Lotta? Då ska man då jämföra textsträngarna. Och om nu Python skiljer på, ni kommer ihåg lika med som gör en jämförelse, skiljer på stora och små bokstäver, då är ju Kalle med stort K och Kalle med litet K olika personer. Om man däremot gör om bägge två, till små bokstäver, ja, då är Kalle, förutom att det var inte så där man skrev, det var helt fel. Jag blandar ihop saker. Så tänker jag skriva. Nu ser ni att nu är Kalle med stor bokstav och Kalle med liten bokstav samma sak, eller lika. Under förutsättning att man gjort om bägge då till lower. Men det är ju riktigt som du säger att ska jag skriva Kalle i mitt program med små bokstäver, då skriver jag Kalle i mitt program med små bokstäver. Jag skriver ju inte lower Kalle med stor bokstav. Så det är ju riktigt på det viset. Det finns ju ingen anledning att krångla till det. Utan det här är ju mer om man har inmatning som ska göras om till små bokstäver. Hänger ni med? Då ska vi då gå över till det här med grafik. Hur man ritar saker. Och som ni vet då så finns det ett grafikbibliotek. Det finns olika grafikbibliotek. Men det som den som har skrivit boken här har gjort ett särskilt litet grafikbibliotek. Den här graphics.pu-filen. Som är praktiskt för att det är ganska lätt att använda. Grafikbibliotek kan vara krångliga som helst. Och nu ska jag testa. Nu har inte jag provat det här sedan senast. Om jag skriver in på graphics då gnäller den för att den hittar inte graphics. Och orsaken är att den måste vara i samma katalog här. Så där har jag graphics-paketet.
Är detta en fråga eller är det armen som har somnat? Nu blev jag distraherad och glömde vad jag skulle säga. Jo, graphics-paketet här. Nu har jag det ligger i katalogen Python här. Och det jag behöver göra nu är att tala om att för Python att vi så att säga är i den här mappen. Eller katalogen som man kan kalla det också. En mapp är egentligen en katalog med vilka filer som finns där. Så ibland kan man göra för katalog. Jag måste tala om för Python att vi är i den katalogen. För alla program som kör, vare sig det är Windows eller Linux eller Mac OS X eller Android eller de flesta andra operativsystem, har något som man kallar aktuell mapp eller aktuell katalog. Alltså den mappen som programmet är och jobbar i just nu. Och anger jag en fil som heter till exempel bengt.txt, ja, då börjar den att titta i den katalogen. Då finns den inte där. Då normalt så letar den inte vidare. Däremot så kan man ju ange att det ska vara c:\thomas\desktop\python\bengt.txt. Då bryr den sig inte om aktuell katalog, utan då letar den rätt på det man kallar den fullständiga sökvägen. Men problemet här nu, det är ju att skriver jag import graphics så befinner den sig förmodligen i en annan katalog just nu. Vi kan göra så här för att titta vilken katalog det är. Jag gör import OS för operativsystem. Och sen kommer jag inte ihåg exakt vad den heter. GetCDD kanske. Ja, så heter den. Då kan man tala om, se vilken den där aktuella katalogen, den aktuella mappen. Och det är alltså userspadroner, appdata, local, programs, Python, Python. Och det där är inte den här mappen som heter Python. Där vi har lagt mina saker här. Och då gäller det då att på något lämpligt sätt få den att fatta var den ska vara. Få den att göra, och det men, finns... Hur fick du inte det? Jag såg inte på det. Där! Ja. Först gjorde jag import OS. Ja, det där fick jag. Sen efter du skulle ändra... Här. Graphics. Där. Hur jag fick ut det här. Jag skrev os.getcd. Get current working directory. Okay. Aktuell filkatalog eller... aktuell mapp. Och den där skrev, det där är liksom namnet på den. Ni vet att jobbar man i Windows så... normalt så bläddrar... klickar man ju bara på mappar så att de öppnas. Men de har ett fullständigt namn och det där är det fullständiga namnet på en av katalogerna. Där ligger ju uppenbarligen själva Python-systemet istället. Men det är inte där vi ska jobba utan vi vill ju ha graphics. Man kan förstås kopiera dit graphics. Det skulle funka. Då skulle den hitta den. Men jag vill jobba hela tiden i den här Python-katalogen. Och jag skulle kunna göra så här. os.chdir, om jag inte minns fel att den heter så. Ja. Och sen går jag hit och så klickar jag där och så kopierar jag det här, det krångliga sättet. Jag kopierar det namnet, jag klistrar in det och jag använder chdir, change directory, byt aktuell mapp. Och nu gnölar den för att de där bakåtstrecken som Windows dumt nog använder i fullständiga filnamn, de används även i textsträngar som ett sorts tecken för att tala om att nu ska vi göra någonting här. Så att för att det här ska funka så måste jag... Ja, ni ser att det här är krångliga sättet att göra. Vi ska se om vi hittar ett bättre sätt. Så, nu kunde jag göra CD. Så nu, aktuell katalog är den här mappen på mitt skrivbord. Och om jag skriver GetCVD igen då så ska jag... få ut den där. Min mapp här med alla de här grejerna. Och så skriver jag nu import graphics. Och varför funkar jag inte det? No module. Hade inte jag graphics? Gear och... Jag måste kolla om jag ska inte funka. Där funkar den. Jag namnet skriver graphics.bg.
Jag tror inte att det ska fungera. Graphics to Nej, för att då skulle de tro att det var... Thomas, du skrev ju get current working directory. Du behöver på något sätt se till att det ska byta current. Ja, men det var det jag gjorde med CMD här. Change. Jag ser faktiskt inte vad som är fel, för jag borde vara i rätt katalog, men den gnölar ändå. Okej, det krångliga sättet funkar inte ens. Så låt oss byta till det mycket lättare sättet då. Det vi gör nu är ju egentligen som vanligt starta Python med idle här, att jag klickar på den där. Då startar jag ju idle i vanliga fall. Men den har ju aktuell katalog som inte är den jag vill ha. Så jag gör så här, jag högerklickar på den, drar den till... Nej, det gick inte. Jag måste vänsterklicka och dra den hitbox. Och nu ser nu gjorde jag en länk här till idle i min katalog. Och det är inte så enkelt nu. Jag kan inte testa. Graphics. Nej, det är inte så enkelt som att aktuell katalog automatiskt blir samma katalog som där programmet finns. Men jag kan högerklicka, gå in på properties. Och här ser ni nu start in. Alltså vilken mapp ska vi starta i? Och då ändrar vi här. Jag tar bort det som står. Och sen vill jag då ta namnet på den här aktuella katalogen här. Så jag kopierar det. Klistrar in det här. Och klickar på OK. Om jag nu har gjort rätt här. Då ska det funka att starta idle genom att dubbelklicka på den här länken till idle. Och nu ska jag kunna skriva sånt som import graphics. Ja, det funkar. Så det kräver lite arbete att få import graphics att funka då. Men nu har ni ju lärt er lite mer om datorer och det här med aktuell katalog och sådana saker som man måste tänka på. Ja! Det lär man det på Mac. Ja. Och då funkar det av sig själv, tror jag. Nej, hur undrar hur man gör på Mac? Det måste jag kolla på. Det funkar på min Mac som jag har stående hemma så att det funkar. Men jag måste kolla upp hur det var. Jag behövde bara ladda ner och skriva det där så funkar. Då funkar, ja det är typiskt Mac. Det är möjligt att det funkar automatiskt, det är inte alls omöjligt. Blir det enklare att importera graphics i den här webbdatan? Att lägga den i katalogen? Där kan det vara. Det kan det vara. Däremot på skolans maskin, universitetets maskin, då, där har ni förmodligen inte skrivrättigheter så att ni kan lägga saker i katalogen. Så att då krånglar det. Men kör man på sin egen dator kan man. Vad rekommenderar du att ligga den om man jobbar på sin egen dator? Jag brukar göra så här, men det kanske är onödigt krångligt. Det kan ju vara smidigt om man hittar vad som är den aktuella mappen som Python startar i automatiskt. Sen kan det ju vara så att om man vill köra Python i andra sammanhang där det inte funkar riktigt likadant, då kan det vara bättre att vara medveten om att det här med aktuella katalog så att man tittar på rätt ställe. Egentligen så är det också så att det finns vissa ställen där biblioteken ligger och den tittar på. Hittar man var färdiga paket som ingår som från början finns så ska man kunna lägga dit graphics.py också, men det är inte något som jag gör. Det borde för. Okej. Ja, detta var en väldigt lång utvikning för att det ska komma så långt som att faktiskt jobba med grafik. Och låt mig... nu orkar inte jag skriva graphics punkt hela tiden när jag ska göra saker. Graphics punkt cirkel och graphics punkt fyrkant och allting. Så jag gör så här. From graphics import stjärna. Och nu kan jag börja jobba med saker. Jag skriver så här. Fönstret är lika med
GraphWin. Och vadå fönstret för lika med GraphWin? Jo, GraphWin är en sån här klass, alltså en samling med objekt som är datatypen fönster som vi kan rita i. Jag visar vad som händer. Plopp, det kom upp ett litet fönster här bak. Det vill säga, GraphWin är namnet på den datatypen. Det finns, ni kommer ihåg alla datatyper i Python, att det finns flyttal, det finns heltal, det finns bignums, det finns textsträngar. Det finns fler datatyper. Det finns listor till exempel. Men i graphics-paketet så definierar man egna nya datatyper, till exempel fönster som man kan rita i. Och sen kommer se linjer och cirklar och grejer som man också kan rita, som också är egna datatyper. Och när jag skriver, som ni ser här, GraphWin, då skapas det ett GraphWin-objekt. Jag kan göra samma sak igen. Kolla, det kommer ett fönster till. Och ja, så många små fönster som jag vill ha. Ni ser att man kan skicka med lite argument eller parametrar här. Jag kan kalla det här för fönster nummer 3. Och det ska vara 500 gånger 600 stort. Kolla, nu fick jag ett mycket större fönster här borta. Så att jag kan ange hur stort fönster jag vill ha att rita i. Problemet nu med de här andra två fönstren jag skapade är att jag har inget sätt att komma åt dem från mitt Python-program. Det första fönstret jag skapade, ni ser att jag tilldelade variabeln fönstret. Det vill säga, GraphWin skapar fönstret och tillbaka så får man då själva fönstret som ett objekt. Och så la jag det i variabeln fönstret. Så att nu kan jag skriva fönstret här och ja, ni ser att den skriver ut. Den visar en liten text som visar vad det var för objekt som finns i fönstret. Och det var ju det här GraphWin-fönstret. Så det fönstret kan jag göra saker med. Till exempel kan jag stänga det. Och nu kommer ni ihåg det här med punktnotation för att anropa metoder eller funktioner som finns i ett objekt. Fönstret.close, det vill säga fönstret var en variabel som innehåller ett fönster, det här GraphWin-fönstret, och så säger jag åt den, stäng dig. Ungefär som jag sa åt textsträngen, när jag sa textsträngen.lower, sa åt, gör om dig själv till små bokstäver, så säger jag åt fönstret, stäng dig. Ja, det kanske är att, som man säger, antropomorfisera datorn, att låtsas att den är en människa. Det är viktigt, utan det som händer är att det finns en funktion. Och när jag anropar fönstret på en close så kommer den här close-funktionen att anropas, den startas. Och den får som en parameter det här fönstret som ska stängas och så stänger den. Så det var väl det här som var det första fönstret. Så skriver jag fönstret på en close. Ja, då stängs det. De här två andra fönstret kommer jag inte åt längre, så ska jag rita någonting så måste jag göra ännu ett nytt fönster. Och för att slippa skriva fönstret med så många bokstäver hela tiden så skriver jag nu bara graf. Vin fönster 4 500,500. Så jag har lite större fönster. Där är det stora fönstret. Innan vi börjar rita, låt oss börja rita en gång. Jag gör en punkt som jag vill rita i fönstret. Den får heta punkten. Eller variabeln som jag lägger punkten får heta punkten. Och ungefär som det finns en klass som heter GraphWin så finns det en klass som heter punkt. Som förstås är en punkt som jag kan rita i fönstret. Låt oss säga att jag vill rita den på position 200-300. För att vi skrev ju förut på raden innan att fönstret är 500 gånger 500 stort. Och så anger jag att punkten ska vara på x-koordinat 200 och y-koordinat 300. Jag tror i alla fall att det var den ordningen på. Ja, x-koordinaten först och y-koordinaten sen.
Så. Då skulle man ju kunna tro att den dyker upp i det fönstret. Men jag ser ingen liten punkt än så länge. Och varför ser jag ingen liten punkt? Jo, jag har ju en massa olika fönster. Vilket fönster är det jag ska rita punkten i? Jag har ju 3 öppna fönster just nu. Så jag måste tala om var någonstans ska vi rita den. Och då gör man på det här viset. Jag tar och skriver punkten, punkt draw. Och sen skickar jag med vilket fönster den ska ritas i. Sådär. Nej, fel. 2 heter det inte. Den heter ju W. Det vill säga, jag anropar metoden draw i punktobjektet. Och talar om, skickar med som en parameter till funktionen att det är fönstret W som ska ritas. Så. Och jag vet inte, ser ni punkten? Ser ni den? Bra. Den är ju dök upp där. Om jag gör punkten, punkt, och då måste jag kolla vad det heter för något. Kolla, den är så snäll att den ger mig en lista här med vilka metoder som finns. Kan man byta fel på det? Vad sa du? Kan man byta fel på punkten? Jag tog bort den nu. Låt mig sätta tillbaka den bara. Nu måste jag se om jag har koll. Jag tror att man kan skriva punkten, punkt, sätt. Där. Det heter inte sätt koll och det heter sätt fill. Och sen säger jag red. Ja, titta, den blir röd. Det kanske är ännu svårare att se att den blir röd än något. Se punkten alltså. Men det heter set fill. Och vad heter det fill då? Ja, det är ju den färg som man har fyllt den med. När man sen ritar kvadrater och grejer, då är det skillnad på kanten och det som man fyller själva figuren. Okej? Okay. Jag lyckas fortfarande inte med graphics. Vad sa du? Jag lyckas fortfarande inte med graphics. Vi får kolla på det sen. Det är snart rast. Punkter är ju roliga, men vi har cirklar också. Och då säger jag variabeln cirkel. Och vad heter cirkel på engelska? Det heter circle. Och för att rita en cirkel så behöver man 2 parametrar. Man behöver dels mittpunkten och sen rad. Så jag kan använda den där punkten som jag har. Och sen låt oss säga 50 som rad. Och varför syns det ingen cirkel? Jag har inte sagt åt att rita. Nej, precis. Så jag skriver cirkeln punkt draw och jag skulle rita den i fönstret som heter fönstret. Och jag vet inte om jag tänkt på det, men ni har jobbat att man kan trycka på tab och så fyller den i. Det kanske den gjorde. Tack. Då var det inte så mycket att fylla i. Och där är cirkeln. Däremot så har den ingen färg, men jag kan skriva cirkel.setfill blue på det. Så blir det blå. Och vi kanske ser att själva kanten där är fortfarande svart, tror jag. Jag vet inte riktigt. Det är lite svårt att se. En sak som man kan göra, det är att flytta cirkeln. Då finns det en move-funktion. Om jag skriver 2,5 till exempel. Ja, vad händer då? Jo, då flyttar jag cirkeln lite grann. Ni ser att varje gång jag anropar... Oj, där var det fel. Uh,
Varje gång jag anropar den så flyttar den sig en liten bit till. Och före rasten, nu kan vi göra rörlig grafik. Jag gör så här, jag vill bara i en loop upprepa någonting ett antal gånger. Får i en range, låt oss säga 100. Så gör jag, och så glömde jag att skriva kolonet. Det ska alltid vara ett kolon på slutet när man gör en for loop. Kolon. Så gör jag cirkel.move. Och så låt oss säga x minus, nej, x1 och y tror jag börjar på 0 där uppe och ökar. Så vill jag att den ska flytta sig snett uppåt så ska det vara x1 och y, x plus 1 och y minus 1. Sen vet ni också att datorer är snabba, så gör bara det där så kommer följande, så kommer det gå väldigt fort här. Men jag lägger in den här time. Slip. Och nu hoppas jag att jag har importerat slip här. Det kanske jag inte har. Vi testar. Ja. Rörlig grafik. För att vad är rörlig grafik för någonting? Jo, det är bara att man ritar en sak. Och sen lite senare ritar man samma sak igen fast man har flyttat den lite. Och så håller man på så. Då ser det ut när vi tittar på det som att det rör sig. Och nu har jag kört klart. Rörlig grafik är ju bara att man ritar stillbilder hela tiden som ändras lite mellan varje bild. Så vill ni göra någonting som rör sig, då är det något i den här stället. Men nu tar vi rast. 15 minuter. Det vi ska göra nu är att vi ska fortsätta lite med grafik här. Och vi har ju sett att vi faktiskt kan göra rörlig grafik redan nu. Och om vi hittar vad jag lade med så det finns en funktion som man kan använda om man ska klicka med musen. Eller rättare sagt låta användarna klicka med musen. Och den heter förstås GetMouse. Och om jag skriver så här så funkar det förstås inte. För vilket av mina grafikfönster som jag har skapat är vi ska klicka i. Jo, låt oss säga att det är det här. Anta att det är här. Som jag skapar nu, då skriver jag GetMouse. Och varför då vad den säger nu då? Ska jag klistra in någonting här. WGetMouse. Ja, som ni ser så står den still. För den väntar ju på att jag ska klicka någonting. Ungefär som att funktionen input också står och väntar på att jag ska skriva någonting. Så nu klickar jag här, där till exempel. Och ni ser att den skriver point, det vill säga det GetMouse returnerar, det man får tillbaka från GetMouse, det är en punkt. Den punkten som man klickade på. Och nu la jag inte den i någon variabel så den blir bara bortslängd. Men jag kan ha en variabel p. Och då skriver jag v.getMouse på det här viset. Och då klickar jag, låt oss säga, här nere någonstans. Nu har jag i variabeln p, jag kan skriva p här bara. I variabeln p så är det en punkt jag klickar på. Och jag kan använda den, jag kan rita ut den nu. Draw. Rita ut punkten p från stället W. Då ska vi se om det dyker upp en punkt där jag klickade förut. Ja, det verkar det. Och den där punkten skulle jag kunna använda för att rita en cirkel. Ni kommer ihåg att en cirkel gör man med circle. Och så skickar man med punkten p till exempel och diametern. Och även cirkeln måste jag rita då för att den ska synas. Så jag skriver c2.draw i W. Och där dök den cirkeln upp runt den där punkten som jag klickade på. Och gör jag en liten loop här, då kan jag
rita en massa cirklar. Det gör så här. For i in range 10. Jag vill bara upprepa det här 10 gånger. Och vad är det jag vill göra? Jo, jag vill klicka någonstans. Eller rättare sagt, programmet väntar på att användaren klickar någonstans. Och så ska vi rita en cirkel precis där. Så först så använder jag en variabel. Låt oss kalla den p. Jag kan återanvända den. För att vänta på en musklick. Och sen så kan jag göra en cirkel runt den. Så jag skriver c är lika med circle 20. Och sen ska jag faktiskt rita den också. I fönstret W. Och nu blir det bara tråkiga cirklar. Låt mig måla de röda också. Jag skriver set fill red. Ja, vad det här lilla programmet ska göra när jag kör. Det är 10 gånger ska det vänta på att användaren klickar. Och så ska jag då rita en cirkel, en röd cirkel på den platsen. Och som ni ser så händer ingenting. Det är för att den står och väntar på att jag klickar någonstans. Där. Och där, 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 och där. Så. Som ni ser, det, om man vet hur man ska göra så är det inte så krångligt egentligen att rita saker. Man kan få ett litet program som ritar lite roliga grejer ganska enkelt. Då. Getmouse för att visa vad man ska rita och sen skapa en cirkel och rita ut den. Och måla den röd. Vi har sett nu punkter och cirklar. Vi kan rita linjer också. Men i cirkeln på kanten samma färg som den i fyrkan på kanten rör den också. Jag tycker kanten ser svart ut, gör det inte det? Sätt fill. Och nu kommer jag inte riktigt ihåg vad det heter. Jag tror att det heter sätt board. Låt mig testa. Det kan vara att man måste göra det står outline där någonstans, kan det vara det? Står det outline? Ja, titta. Green kanske? Gör den grön? Ja, jag tycker den ser grön ut. Ja, men den blev grön. Så sätt outline gör kanten då. Låt mig se om jag kan kopiera hela detta. Och förutom sätt fill då så gör jag... Om jag gör outline röd också i min lilla programsnutt här, då borde det ju gå att rita helt röda cirklar. Ja, de ser mer röda ut än de andra. Så. Så det funkar. Men jag tänkte rita en linje. Och vad behöver man för att rita en linje? Det behöver man två punkter. Startpunkt och slutpunkt. Så till exempel skulle man kunna göra så här. Linje. Och egentligen är det en sträcka man ritar ut, för en linje är oändlig egentligen i matematiken. Men jag gör så här, line. Och så måste jag ha två punkter. Och jag kunde ha gjort två punkter och lagt i variabler. Men man kan lika gärna skriva punkterna direkt så här. Punkt, låt oss säga 200-300. Och punkt 400-450. Så om jag ritar linjen, så som vanligt syns det inte förrän man faktiskt säger draw.
Och fönstret är W, så ja, där det glider upp. Och jag vet inte om du har gjort det där förut, att så att säga skapa punkter direkt i själva när vi skapar linjen. Det hade ju gått lika bra att göra så här. Startpunkt är lika med, tar vi något annat, 400-300. Och sen kunde jag göra slutpunkt är lika med point 490-200. Och sen kunde jag gjort linje 2, L2 får jag kalla den. Det där är ju väldigt svårläst. Det ser ju precis ut som att det står 12 där. Jag kallar den linje 2 istället. Och igen då, jag använder tabbar för att slippa skriva och tippa. Så. Så, och sen linje 2. Punkt 2. Nej, det. Och ja, då fick jag en annan liten sträck där som man kunde rita ut. Och med hjälp av linjer så kan man ju rita upp roligare figurer som fyrkanter och sånt. Men det har de redan hjälpt oss med. Så att om jag vill rita en fyrkant. Ja, än en gång så behöver jag två punkter för de två hörnen. Så låt mig göra punkten H1, hörn 1. Eller man kan ju faktiskt skriva ut hörn 1 så att det syns tydligt vad man gör för någonting. Point 300,300. Och hörn 2 är lika med point 400,450 kan vi säga. Och sen så gör jag då en rektangel, jag kallar den R bara. Rectangle. För att ha två punkter så kan de vara avlång och sned på olika sätt. Så att, jag skriver hörn 1, hörn 2 och R-punkt draw på fönstret W. Där har vi vår rektangel. Och kan jag fylla den med färg också? Sätt film. Jävlar. Det gick inte. För att det stod med fel. Sätt fil heter det inte. Sätt fil ska det. Så, då blir det gul. Vad händer om jag tar bort den? Blir det en svart ruta då? Ja, vi har ju vår rektangel och så gör jag andra på den. Ja, då ser ni, då kommer de sakerna som var under förut kommer tillbaka. Så att det här grafikpaketet, Graphics, det håller reda på vad den har ritat. Så att det inte bara att den ritar så kommer den bara ihåg vad som syns. Så att den kan den kommer ihåg vad den har ritat. En spännande sak det är om man minimera fönstret. Och så ritar man upp det. Beroende på hur grafikpaketet gjorde så kan det ibland vara så att då syns ingenting längre. Då måste man rita om alltihopa. Men den här kommer ihåg det så att det funkar som man tycker att det borde fungera. Okej. Jag kan rita den igen. Här är punkt rå i fönstret W. Eller flytta till ett helt annat fönster. Låt mig testa en sak här. Jag gör ett annat fönster. Varför gick inte det där? Title must be a string. Ja just det, jag glömde bort att om man ska ange storleken på ett graf win, då måste jag börja med att ha ett argument som heter namnet på fönstret. Sen kan jag skriva 600,500. Då har jag ett annat fönster som borde dykt upp någonstans. Här är den bakom. Och om jag nu avritar ändå min rektangel
Så ska vi se om vi kan flytta den till det fönstret istället. Ja, titta, då dök den upp i det andra fönstret. Så att, nu är det kanske inte någonting som man gör för ofta, att man flyttar figurer mellan olika rutor och olika fönster. Men det går ju. Och vi kan använda getMouse här för att få punkterna som vi ska rita linjer emellan. Jag kan göra hörn nummer 1, nu kallar jag bara H1. V.getMouse. Och då måste jag klicka någonstans, där kanske. Och sen vill jag ha ett hörn till, eller hörnet till, slutpunkterna på linjen är det jag pratar om. Så är det en ny getMouse, det kan vara här nere. Och så ritar jag en ny linje. Den får heta strecket. Line från H1 till H2. Och så ritar jag ut H-punkt. Den hette ju inte H, den hette strecket. Så, då fick jag. Blev ju lite stegvis det där med att klicka och skriva kod, så låt mig göra ungefär som jag gjorde med alla de här bollarna som jag ritar upp. Jag gör en loop. Får i in range, låt oss säga 10. Och så gör jag 2 musklick, copy. Först få den första punkten, sen få den andra punkten. Och skapa ett streck. Det är ju samma kod som jag alldeles nyss, men jag gör den i en loop 10 gånger istället. Och strecket, nej, nu blir jag 2 streck. Nu blev det ett konstigt mellanrum där. Jag tror jag får... Ja, naturligtvis. Den står och väntar här på att jag ska klicka. Men jag kan klicka hur många gånger jag vill för att det händer ingenting. För jag har glömt det där med strecket .draw. Så låt mig kopiera det här. Klistra in. Och så var det strecket .draw också. Så, nu ska jag kunna klicka där och där. Så misslyckades den. Varför misslyckades den? Jo, för jag glömde att skriva vilket fönster jag skulle rita i. Alltid är det något man glömmer. Så, vi kör en gång till. Jag kopierar alltihopa. Eller nästan alltihopa. Och nu skriver jag rätt. Och ni ser att hade jag gjort det här i det här viktiga programmeringsfönstret så hade det varit mycket lättare att göra ändringar och sen bara köra. Nu så måste jag... Nu blir det lite krångligare att redigera programkoden när jag gör allt samma i kör direktfönstret. Men i alla fall, jag klickar här och jag klickar där, då blir det ett streck. Jag klickar där och där. Där och där. Där och där. Där och där. Så försöker jag rita en gubbe här. Ja, nästan så att jag kunde göra ett fyrkantigt huvud också. Så det här är ju nästan ett ritprogram jag lyckats göra redan. Så ni ser att bara man kommer på något kul att göra så är det inte så svårt egentligen. Det är inte så många program vi har. Och som jag nämnde förut då, man kan ju göra de här till exempel W.getMouse. Man behöver inte lägga punkten som man får från getMouse i en variabel. Utan jag kunde ha gjort nästan samma sak på det här viset. Jag börjar med loopen med 10 steg. Och sen för att göra allt sammans superkompakt här så att
det ska bli riktigt lite programkod. Inte för att det är något självändamål, men bara för att visa att det funkar. Så gör jag så här. Line w.getMouse komma w.getMouse. Vad gör det där för någonting? Jo, ni kommer ihåg att har man argument i en funktion så räknar man ut vad det blir först. För att räkna ut vad getMouse blir, ja, då ska man ju köra den funktionen. Så vad det här kommer att göra att den kör getMouse två gånger. Den ger mig två punkter tillbaka som ska vara slutpunkterna på linjen. Den skickar jag till den här linjen som den skapar så att linjen vet vad den ska vara. Och så behöver jag en sak till. Vi måste rita upp på fönstret och då kan jag skriva så här. Det vill säga, den här, när jag skriver line på det där viset, då får jag ju linjen tillbaka. Jag kunde lagt den i variabeln, eller så kan jag använda draw direkt här. Jag anropar draw i den här linjen. Och nu, om ni börjar tycka att nu gick det för fort och blev för krångligt där, så man behöver inte göra så här. Utan det här är lite överkurs. Nu ser ni att när jag kör där så får jag samma beteende som förut. Nu ska jag försöka rita en gubbe här då, som ser lite mer komplett ut. Och en näsa i mitten. Så. Ni behöver inte göra på det här viset som jag ritade här då, i ert projekt eller så. Men det är bra att känna till att det går att göra så här. För att sen när ni ser riktig programkod då är det ofta så att man gör saker i ett svep istället för att lägga alla mellanresultat i variabeln. Okej. Okay. Hänger ni med så? Ingen svar. Låt oss prata lite mer egentligen om variabler här. För jag har ju sagt tidigare att variablerna är små lådor som man kan lägga värden i. Och går jag ner och skriver att variabeln x innehåller 10. Ja, då har jag, om jag hittar var jag har lagt min penna någonstans. Där har jag. Då har jag en liten låda. Den heter x. Och i och med att jag stoppar i 10, så då innehåller den 10. Och om jag skriver x är lika med x plus 1. Ja, vad händer då för något? Jo, när det står x plus 1 så ska jag räkna ut det. Jag tar ut 10 ur lådan, lägger till 1, det blir 11. Och sen är det tilldelning här så att jag lägger i ett nytt värde. Nu ligger det 11 i lådan. Okej, okay? Inget konstigt med det. Om jag skriver y är lika med x. Vad har jag gjort då för något? Jo, om man börjar läsa från höger då, egentligen, så vi ska ju räkna ut vad x blir och sen ska vi lägga resultatet i. Så det här blir en kopiering. I lådan som heter y, det var inget snyggt i. Så ligger det nu också 11. Okej, okay, inget konstigt. Och ändrar jag någon variabel, jag kan ändra på y nu. Y är lika med y. Eller vi kan ta den ursprungliga x. X är lika med x plus 3. Och vad händer då för någonting? Ja, vi tar x ur, eller värdet som ligger i variabeln x, det är 11. Vi lägger till 3, det blir 14 och så lägger vi tillbaka det. Så att nu innehåller lådan x 14. Påverkar det låda y? Nej, för att det blev ju en kopia. Vad händer nu om jag försöker göra samma sak med mina fönster och linjer och grejer? F som i fönster. Jag ska göra ett nytt litet fönster här. Det får heta Anna.
Det ska vara ett litet fönster. 200 gånger 200 säger vi. Och det dök upp här bakom. Så. Och så gör jag så här. F2 är lika med. Blir det ett nytt fönster? För när jag gjorde Y är lika med X, då blev det ju en ny 11 här. Ja, det har varit jobben F. Som innehåller ett fönster. Hur ser det ut när någonting innehåller ett fönster? Jag ritar en liten fyrkant här i lådan. Lådan innehåller ett fönster. Och sen får jag F2 här. Blir det så att den innehåller ett nytt fönster? Ja, vi kan ju börja med att köra den. Jag ser inte att det har dykt upp något nytt fönster, utan det verkar bara finnas ett fönster. Så att när jag sa förut att variablerna är lådor som innehåller saker och värden och så, det är egentligen fel. För vad är det som händer? Jag suddar ut det här, eller stryker över. Och så gör vi om samma sak. Här har vi min låda som heter F. Jag skapar ett fönster och då... Här har vi fönstret, det som heter Anna. Där är fönstret. Och det är den här lilla lådan som heter F innehåller, det är inte själva fönstret, utan det är en sorts referens. Man kan kalla den pekare till fönstret. Och när jag sen gör F2 lika med F, ja, det som kopieras till lådan F2, det är inte själva fönstret som jag försökte göra här. Utan det är den där referensen. Så att nu innehåller F2 en kopia på referensen som låg i F. Det vill säga, vi har en pekare F som pekar på fönstret och vi har en pekare F2 som pekar på fönstret. Och det där gör ju att om jag försöker stänga F2 så stänger det enda fönstret. Det är lite dumt att säga att den stänger både F2 och F, för att det finns egentligen bara ett fönster. Så här är det ju så att det man gör med den ena variabeln påverkar även den andra. Här var det ju så att här det man gjorde med ena variabeln påverkade inte den andra. Jag ökar x så det blir 14. Ja, det påverkar inte 11 som låg i. Och det här är sånt som man ibland behöver komma ihåg, för annars kan det bli lite dumt när man gör det. Har jag två variabler som innehåller, vi har så att säga samma objekt i dem. Och egentligen är det ju inte så att det är objektet som ligger i dem, utan det som ligger i dem är referenser på objektet. Så. Det är kanske något som ni egentligen inte kommer att märka, men man kan råka ut för att man har två variabler som pekar på samma objekt, och då kan det bli lite förvirrat om man glömmer bort att det egentligen är samma objekt. Hänger ni med på det? Ja. Ja, jättebra. Variablerna är inte lådor som innehåller saker, utan de innehåller referenser till saker. Så, vad bra. Nu har jag pratat klart med allt som jag tänkte säga då, men då fortsätter vi med nästa veckas föreläsning. Yeah. Nu kan ni egentligen det som ni behöver för att göra era projekt som ni ska göra den här veckan och redovisa nästa vecka. Eller göra den här veckan och i helgen och hela nästa vecka fram till redovisningen. Det får ni välja själva hur mycket jag gör. Men jag hade tänkt att prata lite om det här med kontrollstruktur och strukturprimitiv. Så
Så låt mig rensa skärmen här. Ta bort alla fönster och sen startar vi om. Med en ny idel här så att jag kan rita lite. Eller skriva lite. Jo, ni har ju, de flesta av er, jobbat med de här kontrollstrukturerna eller strukturprimitiven. Loopar och if-satser. Jag ska bara säga några saker till om dem. När vi hade for-loopar, for calling in range 5. Ja, print. Hej. Vad gör den här lilla programsnutten? Ja, den printar här 5 gånger. Plupp, klart. Den där variabeln som jag skriver, som jag kallar för Kalle, vi kan kalla det Orvar också. Orvar. Bara för att visa att variabeln kan vara vad som helst. Python bryr sig inte om vad vi kallar variabeln. Om den heter i eller x eller någonting. Eller Orvar. Den har en funktion till, förutom att jag... Det heter ju inte print, det heter ju for. For orval in range 5. Så tänkte jag skriva. Förutom att den då den bara ska stå där, så är det också så att variabeln kommer att innehålla värde. I varje varv i den här loopen så innehåller variabeln det aktuella värdet. Så om jag skriver ut nu har variabeln orvar värdet orvar. Ja, då ser ni att den har i de olika varven i loopen där 0, 1, 2, 3, 4. Vi såg ju också att en range, då går den från 0 till 1 mindre än det här värdet som man har skrivit, 5. Och vi har ju förutom for-loopen också sett att det finns en while-loop. While, så länge som, ska vi göra någonting. Och om vi nu tar variabeln Bengt istället, så kan jag börja med att sätta Bengt till 0. Och sen kan jag göra while Bengt är mindre än 5. Vad ska vi göra då? Jo, vi ska skriva ut någonting. Varje varv i loopen skriver jag ut, nu har Bengt värdet och sen värdet på Bengt. Plus att jag vill öka Bengt med 1, så jag skriver Bengt är lika med Bengt plus 1. Den här loopen, det är egentligen samma sak som den här for-loopen. Ni ser att nu skriver den ut, nu har Bengt värdet 0, nu har Bengt värdet 1 och så vidare. Så att det där med for orvar in range 5, det går att göra som en while-loop också. Men det är lite enklare att skriva. För att ni ser, här behövde jag hålla reda på mer saker. Jag behövde hålla reda på den här variabeln som innehåller hur många varv vi har kört i loopen hittills. Jag måste ge den ett startvärde. Bengt är lika med 0. Jag måste kolla när den kommer till 5. Och jag måste dessutom räkna upp den med 1. Så while-loopar är lite jobbigare om man bara ska gå igenom ett antal tal på det här. Och för att vara lite komplett med vad vi gjorde, så ska vi titta på det här med range for Kajsa in range range. Ni kommer ihåg att man kan ange fler värden där man skriver range. Så här till exempel. For Kajsa in range 1.13.3. Och det första värdet som man skriver, det är startvärdet. Det andra värdet är stoppvärdet. Den ska stanna när det blir 13. Och den tredje då argumentet är steget. Hur mycket man ska öka i varje värde.
Så om jag nu bara skriver print Kajsa är lika med Kajsa, så ser ni att då blev det inte 0, 1, 2, 3, 4 utan det blev 1, 4, 7 och 10. Varför kom 13 inte med? Jag skulle sluta på 13. Ja, och det är när det blir lika med eller större då stannar. Vi har ju sett if-satser också. Till exempel om 1 är lika med 2, det är ju inte. Så ska ni göra någonting. Print. Hej. Kommer detta att skriva ut någonting? Nej. För att 1 är ju inte lika med 2. Vi kan dessutom ha en, låt mig ha bara visa det så att vi är tydliga med att det funkar så här. If 1 är lika med 2, print, hej. Och sen kan man ha else också. Else, det som man ska göra om det inte var sant, det här villkoret. Och vad skriver detta ut med den här lilla programmet? Hopp, ja. För att är 1 lika med 2? Nej, det är det ju inte. Alltså ska vi inte skriva hej. Men så kommer älskarenen om det var falskt det här villkoret. Och det är det ju. Då ska vi skriva hopp. Så att vi skriver en hopp. Och for i in. Vi kan kombinera ihop de här. For i in range 20. Om. Och nu ska vi ha lite matte här. Om. Procenttecknet betyder modul, alltså resten när man gör heltalsdivision. Och om i modulo 2 är lika med 0, det vill säga att det är jämnt delbart med 2. Om jag delar med 2 så blir det ingen heltalsrest. Ja, då är det ju ett jämnt tal. Resten. Sen har vi else. Om det inte är ett jämnt tal, vad är det då? Då är det ett udda tal. Int. Det var udda, skriver jag. Så, om jag kör den här lilla programmet, ja, vad händer nu för någonting när jag ska köra det här? Den går vi först och främst igenom de 20 första heltalen, 0 till 19. Och sen för varje tal så kollar den, är det jämnt eller udda? Så skriver den ut jämnt tal eller udda. Så att den här är utmaningen. Och ni kommer ihåg att, som vi sa då, man ser ju på hur långt allting är inskjutet, vad som hör ihop. Här har jag skrivit for och sen är allting här nedanför inskjutet ett hack. Och här så är det inskjutet ett hack till. Så hade jag lagt till, låt mig lägga till en sak här. Det var udda. Mint. Ja, det var. Här, vad kommer den här programstrukturen göra? Det vill säga, för varje udda tal så skriver vi ut det var udda, ja det var. För att vi ser att de här två sakerna hör ihop eftersom de är lika långt inskjutna. Och det var udda, ja det var ett jämnt tal. Det var udda, ja det var ett jämnt tal. Det var udda, ja det var. Så att på de udda talen så får man en extra rad utskrift. Och det här är ju igen, varför har man gjort så här? Jo, det är ju för att det ska synas tydligt vad som hör ihop. Nu har vi ju kallat våra variabler för saker som förutom i då, så har jag kallat dem för Kajsa och Bengt och Orvar och sånt här. Det är ju egentligen inte det man ska kalla sina variabler. Utan, låt mig förresten gå till Blackboard här så ska jag visa så slipper jag skriva av allt. Och så har vi kurser.
Och så går vi till där har vi den nya kurs. Och så tittar vi på det som egentligen är minnesanteckningar för nästa föreläsning. Så ska vi se om jag kan göra det här riktigt stort och begripligt. Finns det också arrays i Python? Ja. Nu ska jag förresten inte lova att det är helt som kan det. Det finns, normalt så jobbar man med listor, men låt mig kolla om de har något som de kallar array, för jag kommer inte riktigt ihåg det. Jo, de har array. Jo, det finns det. Men det jag tänkte prata lite om nu, det är det här med meningsfulla och rättvisande namn. Om jag kan göra ännu större så att det blir ännu tydligare vad jag försöker visa. Om ni tittar på den här lilla programsnutten här. Vad kommer det här att göra för något när vi kör? Kan ni titta på programkoden och försöka fundera ut vad den gör? Man kan förstås kopiera och provköra. Men om vi resonerar lite så ser vi ju att vi känner ju igen det här i början, eval input. Input väntar på att användaren skriver in något och sen eval så gör man om den textsträngen som man får, som man matar in till ett tal. Så att först så matar jag in ange antalet tal som ska skrivas ut. Där har vi den, den här raden. Och då får jag alltså i variabeln antal tal så får man det första talet som jag matar in, som anger antalet tal. Sen ska vi ange det första talet och sen ska vi ange en ökning. Så att jag vill skriva ut ett antal tal, jag anger det första talet och sen ökningen i varje steg. Och sen då så sätter jag en variabel som heter detta tal till första talet. Sen gör jag den här loopen i range antal tal, så att det går igenom så många tal som så många varv i loopen som jag skulle göra. Ja, inget konstigt. Och för varje varv så skriver jag ut detta tal. Och så ökar jag det. Och det här med plus lika med, det är bara ett annat sätt att skriva detta tal är lika med detta tal plus ökning. Det är en lite förkortad stil som ibland kan vara mer begriplig. Vi lägger till ökning till variabeln detta tal. Okej, okay. Ni hänger med på det. Vi behöver kanske inte provköra för att visa vad som händer. Nu ska jag visa en annan programstund. Här står det där med detta tal plus ökning betyder samma sak. Här har ni en annan programstund. Den. Vad gör den för någonting? Kan någon berätta vad den gör? Ja, jag kan ju säga det. Den gör precis samma sak som den förra. Jag har bara bytt namn på variablen. Men nu blev det kanske lite svårare att se vad den gjorde. För nu har variablerna inte vettiga namn. Den heter Bengt. Jag har en variabel som heter Lotta med litet L och en som heter Lotta med stort L. Bara för att krångla till det så mycket som möjligt så det ska bli svårt att förstå. Och sen har jag en variabel som heter antalet tal som ska visas. Men den innehåller inte antalet tal som ska visas, utan den innehåller det första talet. Det här är ju helt obegripligt. Så tänk på det när ni programmerar. Att ge variablerna begripliga och rättvisande namn. För gör man inte det så blir det väldigt svårt att förstå koden. Och innan vi slutar, en vis man har skrivit till vad jag läste. Programmering är kommunikation. Många tror att programmering är att sitta ensam och jobba ner i en källare. Men själva programmeringen,
förutom att man håller på att prata med folk hela tiden medan man jobbar. Så själva programmet är en form av kommunikation. Själva programkoden. De människor som i framtiden ska jobba vidare med ens program. För det är väldigt vanligt att man jobbar vidare med program. Eller mig själv om 3 år när jag har glömt det här gamla programmet. Då är det alltså viktigt att ha begriplig programkod. Skriv vettiga variabelnamn så att ni själva förstår er programkod. Och eventuella andra som ska läsa så att ni förstår. Okej, okay. Frågor på det? Ja. Hur lägger man till kommentar i Python? Det är en sån här brädgårds... på det där viset. Ja. Okej. Okay. Då ses vi en del imorgon i alla fall. Och nästa dag. Tack.